Qui est à Speedway, non? Au Javelard! Tjenare fan och välkomna till Norrgåt TV. Idag är det Speedway-dag igen. Speedway-dagen är här igen. Och smederna kommer möta lejonen ikväll. Och det kommer bli riktigt jävla kul alltså. Jag tror att, ja, vi får se. För förra tisdagen då mötte vi dem på bottaplan, lejonen. Och då förlorade vi med 2 poäng. Och det var väldigt nära att vi kunde ha vunnit den här matchen också, om man ska vara helt ärlig alltså. Men det gick som det gick. Och idag är det nu dag och nya möjligheter. Så ja, jag tror fan på seger ikväll. Det tror jag. Faktiskt. Vi ska fan krossa de där jävla lejonen. Ja. Nej. Så häng med här på den här Speedway-pluggen. Jag kommer ta dig! Kolla vad jag har gjort med sängen nu, busunge. Kolla hur den ser ut. Nej men herregud, vad har du gjort? Busunge, what you för någonting nyss? Tajbryare. Burgare! Nej, vi ska säkert burgare på Speedway! Ja! Yeah. Det blir kul va? Är du redo för Speedway? Va? Är du redo? Det blir nice. Gör så här. Så! Måste lyfta lite gott nu när det är Speedway. Du vet, den där toften och själva speedwayn kan ju förstöra hygien och allt. Ja, då sitter vi på bussen igen. Är det 2 bussar som åker idag va? Ja. 2 bussar åker idag till Gröndal. Så alltså, det kommer bli nog jävligt mycket folk ikväll. Eller säger du busunge? Ser ni här rockabillyen nu? Ser ni busunge? Är det laddad? Ja, den klassiska hamburgaren är köpt. Mmm, vad god det ser ut. Vi ser alltid gott med hamburgare på Speedway. Kolla, den är så liten också. Eller vad säger du? Du kör en monster. Fan, vad avundsjuk jag blir. Jag vill också ha en sån där. Fan. Jag får nöja mig med en sån här Pepsi Max Lime. Thank you.
Östersund. Ja, 3-3. Mysinge, köpa glass snart. Vi får vänta, kön är ganska lång. Wow, eller vad säger du Nisse? Är det kul på Speedway? Det är roligt. Det är roligt. Ja. Fan, vad står det? 30-30. Ja, vika. Ja, nu jävlar ska vi köpa glass här. Mysingen börjar bli lite trött här också. Spännande match annars, eller hur? Ja. Fan. Sista hit då. 45-45. Fan. Ja. Jaja, vi vinner på nästa tisdag. Eller hur? Så är det här igen mot Rospigarna, tror jag det var. Sen Daniel. Nisse, det blev förlust, fan. Nej, oavgjort. Fan, jag är jättesnurrig. Jag ser förlust hela tiden. Jaja. Bättre lycka nästa gång. Ja. Så är det. Borta på onsdag. Det är två matcher idag. Är det två matcher idag? Tisdag hemma, borta onsdag. Åh fan. Var det kul på Speedway idag? Va? Ja, du är trött nu. Eller hur? Så här törstig blir man efter en Speedway-match. Ja, då är vi hemma nu i alla fall. Fy fan. Vad varmt det är ute. Alltså. Man dör ju alltså. Man dör ju alltså. Eller hur? Fy fan. Nej, matchen slutar 45-45. Jaja, nya tag nästa tisdag. Då möter vi Rospigarna hemma. Så hoppas vi slår de jävlarna. Ja. Ja. Glöm inte gilla den här videot.
om ni tyckte om den. Och ni som inte prenumererar på min kanal, gå in och prenumerera nu. Så ses vi snart igen i en ny video. Så ha det gött. Hej då!